Den här ser ut i liggvagnen. På morgonen har vi väckt av sina kollegor. Vad säger du Joel? Nu är vi i Arvidsjaur. Har Arvidsjaur? Har du bifrån Jonas? Har du bifrån Jonas? Nej, jag har Arvidsjaur. Hur går det att säga det? Det var kul att gå en kilometer med svintunga väskar. Ja, det var det. Vem var det som hade idén då? Granat. Han tyckte det var så asigt att åka bussen för någon gång.